Nu ska vi se hur man gör skärmdumpar med sin iPhone. Börja med att låsa upp den. Och sedan tar du någonting som du vill skärmdumpa. Ja, det här kanske inte var så intressant, men om man tar till exempel ja, dina anteckningar, vad som händer i kalender. Så tar du upp en dag. Visar idag till exempel. Då står det här vad jag ska göra idag. Så det man gör då, man trycker på den här knappen här på höger sida och mittenknappen samtidigt. Då tar den en bild. Då har du en exakt kopia på det som du ser i fönstret. Trycker på mittenknappen igen för att gå tillbaka. Sedan bläddrar du fram till bilder. Och i den mappen, kamerarulle, ligger nu den bilden som i det här fallet var en kalender. Så det är, så kan man göra. Så kan man också välja att skicka till någon. Och då bara trycker man på skärmen, kommer menyn upp här. Och så väljer man då e-posta, mmsa, tilldelad kontakt eller använda som bakgrund. Mycket enkelt. Lycka till!